too far, but I know that I've played my part. Nu ska vi hem till en tjej som började sin karriär genom att vara assistent till Bianca. Idag driver hon ett smyckesbolag och jobbar med sina sociala medier. Häng med upp till Lovisa Vorge. Är vi redo? Vi plingar på. L. Vorge. Se om hon öppnar idag. Nej men hej! Äntligen är jag här! Oj vad trevligt, tack snälla. Gud, så vi har försökt. Nej men som vi har försökt få till det här. Fram och tillbaka. Du är så svår va? Jag har ju längtat till att komma hem till dig. Jag har också längtat. Du har det? Ja. Men du bor så mysigt. Alltså jag är så trött på den här. Jag köpte den när jag var 23. Hur gammal är du nu? 27. Ja, det är några år sedan. Det är år sedan. Ja. Men den ska faktiskt säljas nu. Jag hade mäklare här förra veckan. Ja. Va? Vad ska du nu köpa då? Nej, jag och min pojkvän skulle flytta ihop. Ja. Men nu blev det inte så. Nej. Nej. För han är kvar i Norge. Han är kvar. Så då sa jag så här, nu skiter jag i det, jag kommer köpa en egen lägenhet. Men jag kommer inte köpa liksom så som vi hade tänkt kanske. Utan ett mellanhopp tills vi flyttar ihop. Ja, just det. Tänker jag. Men du flyttar inte till Norge eller? Nej, det är så tråkigt. Det är så tråkigt. Va? Det är så tråkigt. gillar Nej, du fattar inte. Alltså Bianca har varit där en gång. Hon var alltså det är inga folk på gatorna. Va? Det, Jag tänker att Norge är jättetrevligt. nej, allt konkar. Alltså alla restauranger. Men det är väldigt, väldigt mysigt. Jag älskar ju att vara där. Alltså det är väldigt, väldigt tryggt och lugnt. Och, alltså min pojkvän och jag har det jättebra där. Ja. Men jag vill inte bo där nu. varför Också vill våran inte han bo bransch här, är inte då? jättekul där. Tycker inte han Sverige är kul eller? Alltså de älskar ju Norge. Och jag gör också det. Men så här, de är verkligen, jag kan ändå tänka mig att flytta. Ja, Bara men att hur just, ska det här bli? Alltså kommer ni då för evigt bara bo på... nej, jag har sagt till honom, jag är med också med Annie och så här, jag vill ha 2-3 år här. Där jag liksom jobbar och jag har investerat mer pengar och verkligen så här, kämpa på här. Sen när vi liksom ska settle down och kanske skaffa familj, då kan jag tänka mig bo i Oslo. Du kan Ja, det kan jag. Okej, då ska det bli liksom... Men vet, jag har ingen familj, jag är inte härifrån. Nej, Han så är ändå, så jag tänker att det är heller. mysigt med hans familj och Ja, och vara på det där fina stället. Där hans... det är så trevligt. Så trevligt. Hans mammas Hyttor fina ställe. och... Hyttor och så. Men här har du det väldigt trevligt också tycker jag. Ja, men det är väldigt mysigt, men den är alldeles för liten för mig. Det är så bra vibe här. Det är mysigt är det. Okej, men så det blir några år till i Stockholm i alla fall. Gud, tänk om du flyttar till Norge. Ni har aldrig tänkt att ni flyttar någon annanstans? Jo, han är sugen på Annat London. land? Älskar London. Jag gör inte det. Gör du inte? Nej. Va? Jag tycker det är lite alltså jag vet inte, Läskigt. Ja. Om man jämför typ som London och Paris som är, det är mycket lugnare sändning förstår jag. Men London är väldigt stressigt och mycket folk och det känns som att det är mycket, jag vet inte, obehagliga rån och alltså det, jag vet inte. Men han har många kompisar där. Men för mig är det så här, just nu kan jag inte flytta. Nej. Alltså Och det är han fine. ja, han fattar. Alltså nu köpte jag och Bianca upp hela Annie tillsammans. Så att nu har jag ju ännu mer liksom... Men är det du känner liksom är ditt huvudfokus? Ja, alltså hade jag bara gjort Instagram och TikTok och så där, då hade jag kunnat bo hos honom och så rest hit, haft kvar den här lägenheten eller. Men just med Annie, alltså jag behöver liksom vara där. Dina dagar, hur ser de ut? Vill du ha kaffe gumman? Ja, vet du, jag står där och tittar borta. Men jag är liksom ingen... just när hon skulle... Lukas hatar ju de här kaffekapslarna som jag har. Varför då? Han tycker de är så äckliga. Nu får vi 2... Är det någon så B-kapslar då? Nej, det är bara kapslar, alltså Starbucks, I don't know. Vet du, det här är min favorit. Den här. Den blå. Jag tycker den är god, ja. Ja, Starbucks. Hur ser liksom en dag ut i Lovisa Vorges liv? Jag går upp ganska tidigt. Tidigt? Ja. Du är en morgonperson? Nej, alltså jag går inte upp och bara, jag dör. Alltså det är inte den, men jag tycker inte att jag hade gärna sovit till 8-9 om jag kunde. Men jag går upp kanske mellan 6:37. Det är inte så tidigt. Nej. Men jag går inte upp 6. Men ändå tidigt. När går du upp? Ja, men typ samma. Samma. 6:30 i morse. 6:30. 5? Men det kan jag klarar inte av att jobba. Alltså jag jobbar ju ofta sent om det är typ inspelning och sånt. Men jag skulle aldrig kunna påbörja typ alltså spela in en Instagram-grej på kvällen. Utan då går jag hellre upp 4 på morgonen. Herregud. Nej, och sen så vad gör jag? Jag sätter på mig eyepatches. Alltså jag har liksom ingen Bianca Ingrosso. Nej, hon har ju så. Men jag tänder ljuset på Nyhetsmorgon. Ja, men du är mysig. Ja, men jag håller liksom inte på i timmar här hemma. Nej. Sen en vanlig dag går jag till kontoret. Ja. Säger att jag försöker vara där 3 dagar i veckan. Vi har ju 2 olika kontor. Ja, så att då Kaja sitter, men det är 5 minuter bort. Så Kaja sitter där vi satt förut och så att vi undrar om nu har vi ett helt eget kontor. Som är finare med lägenhet. Är det så?
Show up. Det här show är up. liksom inte Lojsan Wallins kylskåp. Och jag kan säga, jag kom hem i natt från Milano. Ja. Det beställdes lite bär och sånt i morse, men det är inte så mycket mer än det. Nej. du det? Ja, men det är för jag vill alltid ha det. Men vadå inte clean girl? Men det är för att jag menar... Ligger de här i någon vattenbad här? Ja, men de ska bli iskalla. Va? Ja, det är så trevligt. Men jag fick av min pojkväns mamma. Oj. Alltså de tar jag nästan varje morgon. Iskall. Det är så trevligt. Oj, vad Det trevligt. här är bättre än alla de här frysta grejerna. Och så går det in så. Men jag kan köra den nästan överallt. Men mest Oj, det under är så ögonen. mycket eye patches. Men Vilka är dina de favoriter? som används är Kaja eller de här. Just det. Blåa från X-Lash. Och här är ett Det stash. där är jag dålig på alltså. Du är det? Ja, är inte du också? Har inte du sagt att du också är det? Lite. Alltså jag älskar ju tanken Ja. med det. Bär. Nocco brukar finnas nu den där. Men kola, Ramlösa, bär gillar jag. Ja. Men jag är ju den där älskar jag. Men det är ju inte som Bianca Ingrosso som liksom Nej. handlar och har sig. Hon har sig. Snacksar du mycket? Har du någon snacks här? Alltså jag älskar godis, men då går jag och köper en godispåse och så äter jag den. Ja. Men jag äter nästan något godis varje dag. Men då köper jag det och så äter jag upp det. Ja, okej. Så du har inte ett skåp Nej. med liksom bars? och Nej. grejer? Nej. Okej. Vad har du i alla skåp här då? Det ska vi inte kolla. Det gör vi inte. Nej. Det är liksom jättestökigt. Nej. Så ser det ut hos alla. Men hur länge sedan är du flyttade till Stockholm? 2017 kanske? Så Eller mer. Eller så. 7 år sedan. Jag flyttade när jag var 20. Ja, 7 år sedan. Ja. Och då började du direkt då som assistent? Ja, det var därför. Eller mitt ex skulle hit för att plugga. Okej. Och då var jag så här, jag hade pluggat som ett djur på gymnasiet för att jag skulle bli VD. Jag hade pluggat, jag skulle gå på handel så jag skulle bli VD. Så jag var så okej, jag tar 1 år. Då hade jag rest 1 år först och sen så var jag tar 1 år till. För jag var inte helt sugen på att börja plugga för jag pluggade så mycket på Vad gick gymnasiet. du i gymnasiet? Ekonomi. Ja. Ja. Duktig i skolan eller? Jag är inte lätt men jag pluggade mig till alla an liksom. Ja, Men då pluggade jag bara. Ja, men jag var motiverad för att jag skulle bli VD. Jag visste vad jag ville. VD just, inte något specifikt bolag eller? Nej, bara VD. Bara VD. Det kunde vara var som helst. Jag ville bara liksom bli chef. Ja. Och sen så var jag som jag tar 1 år. Så min pojkvän skulle upp hit och plugga, X. Och jag var så okej, men jag hade ett mellanjobb i Norrköping. Satt och bara läste runt. Jag läste ju alla bloggar. Så jag läste sen Kissy Desi Pau. Alltså den tiden. Allting. Ja. Det var insatt. Älskade det. Och så läste jag Biancas blogg och så tror jag var inne på typ så här sida 15. Alltså för jag läste, jag hade så jävla tråkigt. Läste. Och så var det en annons. Jag var såhär, den här annonsen lås ut för kanske 6 månader sedan. För då sökte hon en assistent. Jag bara, men jag skickar inte upp. Så glömde jag bort det där. För jag tänkte ju inte på det för att det var så länge sedan. Så jag tänkte hon har redan, det har redan hänt. Ja. Så ligger jag och sover, det var gott och jag har glömt bort det där. Och så bara vaknar jag upp på natten. Det här är jättesjukt. Det här är verkligen inte en historia som är tillgjord. Vaknar upp på natten, tar upp min telefon, kollar min mail. Har fått ett mail av henne 03.30 på natten. Oj. Där hon bara, kan du komma till Stockholm imorgon? Så jag bara, mamma, du är sjukanmäld dig. Och jag hade ju inte ens bil då. Alltså jag hade inte körkort. Du kör mig. Du kör mig, vi åker upp till Stockholm, jag måste göra det här. Ja. Så vi sätter oss i bilen och åker upp och då för att tillägga, då har alltså Bianca haft anställningsintervjuer i Wahlgrens värld. Det kändes inte helt toppen. Nej. Då har alltså de från Wahlgrens värld suttit och gått igenom ansökningen, hon har inte gjort det själv. Så sitter hon en natt och bara, fan jag måste ha någon nu. Det här var innan Kaja och allting, hon kände ändå att hon hade 300 000 följare och det började liksom bli väldigt stort. Så satt hon själv och jag har ju sett den här mejlen efterhand och jag skojar inte den här mejlen. Det var alltså fetmarkerat, alltså oläst. Lovisa Vorge läst. Va? Ja. Vadå, hon fick bara en känsla? Jag får gå så. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. För att jag trodde inte på henne först. 03.30 på natten. Ja men jag tänkte du har ju bara kryddat där. Det var klart det var några fler som var oläst på andra sidor. Men liksom, det var liksom 80% var oläst. Och det var Så läst. hade hon bara, vad skrev du liksom som rubrik? Skrev du någonting som fångade hennes? Nej alltså det var inget så här klatschigt Nej. brev eller. Nej. Nej det var verkligen det jag skickade när jag sökte andra jobb. Skrev du att du ville bli VD då eller? Nej men jag höll ju inte på med Instagram eller något. Alltså så. Jag hade väl lagt upp lite när jag var ute och reste. Men vad var din tanke att det där jobbet skulle kunna ge dig när du egentligen ville bli liksom chef? Nej men då tänkte jag att jag bara skulle ta 1 år och göra något kul. Och jag tycker att den branschen var väldigt kul. För jag har ju kollat mycket. på Glamorama. Alltså jag älskade allt det där. Men jag visste att jag skulle inte hamna där. Jag skulle bli VD. Ja, så tanken var aldrig att så här, jag skulle ändå vilja bli influencer eller någonting själv. Alltså på den tiden fanns det inte så många influencers som det gör idag. Då var det ju liksom några stora. Sen fanns det kanske alltså som Hanna Friberg höll på länge och så där. Men det var ju inte som att Lojsan och Moa och Gert, det fanns ju inte på samma sätt. Den tanken fanns inte då alls. Så du skulle bara göra något kul? Jag ville bara göra något kul. Jag tyckte att hon var väldigt, att det var väldigt, alltså det var ju, då hade ju precis jag tror Wahlgrens värld måste jag börjat filma och hon hade väl börjat varit med och jag kommer ihåg de gjorde den här Kimi-reklamen med Kins och Bianca. Alltså de började göra många stora grejer och tyckte att det såg väldigt kul ut. Och så träffade jag henne på en intervju, kom för sent. Hon var också sen.
Jag kommer ihåg att satt i bilen och bara, det här är katastrof. Hur kunde vi göra det? Hur kunde det bli så här? Du kommer aldrig få jobbet om du skulle bli assistent och är sen till liksom Är första du i tid, Anna? träffen. Jag var det, men sen jag lärde känna Bianca så var jag tyvärr inte där längre. Då förändras det. Ja. Jag tror faktiskt hon ringde mig samma dag. Ja. Sen gjorde vi ett Wagens Värld-avsnitt. Det var inte första mötet dock. Wagens Värld är verkligen aldrig tillgjort. Alltså det är alltid verkligen... Det är ingen som säger till, allt bara händer. Men det mötet skedde så snabbt så det fick vi dem i efterhand. Så då hade jag nog fått jobbet tror jag redan. Jag kommer inte ihåg, jag tror det. Men vi hade ett eget möte, jag, Bianca och Vanessa, när de inte filmade. Och sen så flyttade jag upp hit och började jobba hos Bianca och då var jag så jävla klar för mig själv att jag ska verkligen... För då märkte jag att folk runt omkring henne började bli så här, men gud... Hon kanske kommer utnyttja dig och din bransch. Och jag hörde folk börja prata runt. Tänkte det om dig. Ja. Så då var jag så här, nu ska jag göra det här jävligt tydligt för alla och för mig själv. Jag ska inte bli hennes kompis. Jag ska bara jobba med henne och ska göra det jävligt bra. Eller bli hennes kompis. Men jag ska liksom inte tränga mig. Vi ska inte bli closed. Utan vi håller en arbetsrelation. Så det var ett första kanske 1,5 året. Då var ju de ett gäng med typ Alice och Emilie och Lukas och några stycken. Och då var det så här, de bjöd med mig på helgerna och gå ut och festa. Och jag var alltså nej. Jag var aldrig med på någonting. Inget event, ingenting. Tackade nej till allting. För att jag var också helt ointresserad då. För jag var så här, jag är min pojkvän. Mina Norrköpingskompisar bodde här. Så jag var så här, jag och Bianca var jättebra på jobbet. Men jag vill separera. Sen så tror jag hon blev lämnad av Filip en period. Och då behövde vi behövde varandra. Eller hon behövde mig väldigt mycket. Så då började vi liksom ses på ett annat sätt. Och då bara hände det. Ja. Typ. Alltså det hände innan det också. Vi jobbade bra tillsammans. Men då blev vi liksom... För det känns bästa också kompisar. som en fördom som väldigt många har haft. Väldigt. Under hela tiden. Men så är det med alla som Bianca träffar. Och det har varit väldigt svårt många gånger när man hör och pratar med henne. Och hon och jag verkligen har en relation som är supergenuin. Sen är det klart att jag fick massa följare, fick samarbeten. Men under tiden jag jobbade med henne så har jag aldrig liksom så här, på arbetstid, kan du gå ut och få ett samarbete på mig? Aldrig. Nej. Det gjorde jag på helgerna, det gjorde jag på kvällarna, det gjorde jag på morgonen. Så att, men när började då ändå din egen önskan om att hålla på med sociala medier? Så jag tror aldrig jag önskade, det bara hände och mitt intresse blev nog starkare av ett liksom foto. Men sen gick det 4 år. Och så var jag såhär, men herregud nu måste jag göra något annat. Då hade Kaja startade precis när jag började. 4 år jobbade du då som assistent? Ja, nästan 4,5 år. Ja, det är länge. Det är länge. Som assistent. Ja, det är det. Men jag blev ju assistent, sen blev det koordinator, sen blev det liksom, helt plötsligt nästan så jobbade jag bara med Kaja. Så då anställde vi en till tjej. Just det. Som skulle göra allt andra med Bianca. Och sen så blev Kaja mycket större och Bianca ville ha mig mer med henne där. Så hon och jag liksom testade tillsammans och gjorde mycket i många år. Och sen så efter 4 år var jag såhär, gud jag måste göra något annat. Och var jag så lite så vill jag kanske börja jobba på Kaja eller vad jag vill göra? Och sen jag måste typ plugga. Jag måste testa. Tänk om jag typ har kastat bort de här gymnasieåren. Man bara släppt dem. Alltså, den här vd-drömmen, vart? Men, så då gjorde jag det. Så då började du plugga? Ja, med Lukas. Aha. Ja, så då började vi på SU. Oj. Då stod jag mellan Handels och SU och då var jag så här, men jag vill ändå jobba kvar hos Bianca på ett sätt. Vad är SU då? Stockholms universitet. Okej. Så. Från någon som aldrig har pluggat så har man ingen aning. Nej. Vad pluggade du då? Civilekonom. Okej. Så den där drömmen fanns ändå kvar? Det var typ ingen dröm, det var bara att jag inte kunde släppa det. Men då var det ingen dröm längre, det var bara att jag måste bara typ göra det. Så då pluggade du under tiden? Ja, och så sa jag till Bianca jag kan jobba 50-60%, men det blev ju 100. Och jag pluggade 100, det var corona som man gjorde hemma. Så var det astråkigt. Alltså inte för att jag ville ha studentliv, men det var ju så här, det var väldigt platt. Ja. Och så det halvåret det var det värsta, vidrigaste jag gjort. Jag kommer ihåg sommaren, det började bli vår ute och jag och Lukas satt där hemma och bara... Bianca ringde, hon bara, jag är på Espresso, det är sol, alla är här, ni måste komma. Vi bara, alltså vet han jobbade med Alice, jag med Bianca, heltid, pluggade heltid, det var helt hemskt. Och då, det var hemskt. Och så började det hända mer saker för mig då, typ under den perioden. Och då var jag väl såhär, varför sitter jag och gör det här? Jag tycker inte det är kul. Nej. Då gör jag det bara för att. Så då var jag såhär, fan nej vi skiter i det här. Det här var inte kul. Så vi klarade en termin dock, jättebra. Ja. Jättebra. Där fick du bra betyg. Ja, men det pluggades. Men slutade han också då? Ja. Okej, båda kollektivt liksom. Nu skiter vi i det här. Ja, men det var inte kul. Nej. Vi mådde inte bra. Då ska man göra det helhjärtat. Nu var det som att vi gjorde det halvhjärtat men ändå typ satt på nätter, du vet helger. Det var vidrigt. Jag tror att det blev en singel också. Man bara, vad kul sak att börja med då liksom. Så träffade jag Bianca för den sommaren var sån helt ångest. Och då var jag så här, vad ska jag göra? För nu då hade jag tror jag slutat hos Bianca redan. Helt, för jag sa att det varit för mycket. Slutat skola, eller funderat på att sluta skola. Jag kommer ihåg att jag låg ute på landet och bara, vad
fan ska jag göra? För jag tycker också att det var lite läskigt att börja göra Instagram. Då kanske jag hade 100 000 följare eller någonting. Ja, men det är ändå mycket. Det är jättemycket och jag tjänade pengar, men jag tänkte fortfarande sen då. Eller sen då. Alltså så här, tänk om ska jag plugga så jag har det. Ja. Typ. Jag är väldigt så här, rädd för framtiden. Alltså jag vill alltid veta vad jag ska göra. Och då träffade jag Bianca och var så, jag skulle tycka det var så kul att göra någonting ihop. Och hon ville också alltid velat göra det. Och så träffade vi grundarna som hon har gjort, Kaja med Jesper och Micke. Och så bara satt vi och pratade och så växte idén om Andy fram. Och då började vi med den idén. Så då gjorde jag den i 1,5-2 års tid parallellt med Instagram. Och då var det du, Bianca och Jesper, Micke Jesper, och en Micke. kille som heter Tomaj. Just det. Och sen nu är det du och... Nu som ägare jag och Bianca och sen är Lukas anställd som vår lilla prins. Nej, cirkeln är slut Ja, den är liksom, från sluten. att ni satt här och pluggade. Ja, det är slut. Och nu är du då vd eller? Ja, nu är jag vd faktiskt just nu. Men vi har anställt en ny vd. Men nu fan. Men nu, ja, det var en tjej som skrev faktiskt till mig från Norrköping. Hon bara, nu gick drömmen i uppfyllelse. Typ. Men det var nu känns det bara som ett skoj. Ja, för att nu vi har anställt en tjej, men hon börjar i juni. Så nu med den här nya vdn så ska vi verkligen så vi ska sätta upp ett team, vi har ett nytt kontor, nu har vi plats med folk. Ja. Vi ska anställa en contentperson nu direkt. Alltså vi ska bara så här, få in folk. Ja. Så nu känns det, vad var ens frågan? Nej, det men var ingen fråga va? Jo, du ställde en fråga. Någonting, känns det stort eller känns det Ja, någonting? exakt. Om det känns som ni latchar bara. Eller om det Nej känns faktiskt ändå inte, så här, jag och Lukas är nu snarare vi vd. bara helt jobb när vi ses. Så ibland kan jag vara så här, gud vad vi inte är kompisar längre. Nej. Eller vi är ju det. Men gud vad man typ bara jobbar. Ja. Men hur är liksom, vad är den största skillnaden från när du bodde i Norrköping och levde det livet? Alltså till där du är helt idag? skillnad. Det finns väl ingen likhet? Likhet, nej. Men tycker du att du också är en jättestor skillnad på dig? Från Alltså när du det bodde har där varit nu? så viktigt för mig att inte ska... Sen klart man gör 27 versus då. Men för mig har det varit så himla viktigt att inte förändras som person. Och det har jag alltid haft. Jag är supernära min familj. Jag är fortfarande jättenära mina Norrköpings kompisar. Vi hade ett gäng som bor här, många. Och liksom alltid få höra och jag får höra det hela tiden. Alltså kanske inte så ofta nu för nu har det gått så många år. Men så här, att du har liksom ingenting har förändrats. Skulle jag förändrats kanske jag hade gjort det då. När jag började på Bianca. Ja. Att jag hade blivit så här, vad det här var coolt typ. Ja. Men jag tror att, jag skulle inte säga det, sen har man ju självklart förändrats. Men känns det som att, för jag kan bara tänka att som du är så här, så på Instagram så ser man ju inte den sidan. Så då kanske man, om man kände dig och inte liksom pratar med dig så mycket, då kanske man tycker du har förändrats. Det tror jag. För att din Instagram är på ett visst sätt och liksom din Det tror jag. approach. Jag tror många tror att jag har förändrats. Mot när man träffar dig, Ja. då är det så, samma gamla Norrköping. Samma gamla. Sen något som jag tycker är väldigt tråkigt är att jag verkligen inte hinner vårda de relationerna. Nej. Och där tror jag många tycker att jag kanske har förändrats då. Att jag inte har prioriterat. Men det är svårt. Det är så jävla svårt och det har blivit ännu svårare med min kille. För då när vi ses på helgen så vill jag ju inte, men nu ska vi träffa den och den och den. Nej. För att jag ska underhålla 1000 relationer. Och så på vardagarna så orkar jag inte. Nej. Men hur tycker du att det är att hantera det här kändisskapet som ändå kom på så stort som du började liksom? Alltså jag Du har ju ändå växt. tycker liksom inte att det är det. Jag tycker att inte Bianca är en kändis. Okej, inte du? Nej, jag tycker inte att någon annan är det. Hon är folkkär. Jag ser mig själv som inte ett företag, jag är en person och jag har varit med på Wahlgrens värld och folk vill ta bild och stannar upp och så, men jag tycker bara, jag ser inte det som ett kändis, jag vet inte. Men hur hanterar du kritik och sånt då? För det kommer ju ändå. Alltså jag får ju mycket såna elaka folk som bara skriver taskiga saker, men det tar liksom inte. det gör Det är 2 saker som har tagit och det ena är under corona. Så tror inte jag innan man liksom förstod helt allvaret och sådär, men då hade vi, det var ju restriktioner, jag fyllde år, vi hade vi hade bokat 3 stycken bord på Hallwylska och man fick sitta 4 och 4 och 4. Sen stängde de väl typ vid 8 tror jag. Du fick inte stå upp och det var lite såhär. Nej. Du fick stå upp men du fick inte stå med alkohol. Och då la vi upp massa videos när de kom in och sjöng för mig. Men det var ju personalen på Hallwylska. Men då såg det ut som att jag hade abonnerat till Hallwylska. Den hatstormen, då hade jag ju dödat allas mormor, allas morfar, allas det ena och det andra. Jag gick in på Instagram och har massa förfrågningar med folk som inte följer dig. Eller du följer. Ja. Så var det så här, en sekund sen gick ut, uppdaterade, en sekund, alltså det bara rasade. alltså min födelsedagsbild då, jag tror det var typ 1500 bara hatkommentarer eller mer. Och du vet Aftonbladet, Expressen, då var det verkligen så här, det gjorde ont för folk var verkligen så här, du har dödat folk. Ja, exakt. Du har verkligen, och jag tror folk förstod inte sammanhanget, det var fel. Det såg ut som att jag hade haft en fest där folk stod upp och hånglade liksom. Ja. Så det var den gången, då fick jag gå ut och bara, det här var helt fel. Och sen var det en annan gång, det var när jag la ut en bild när min ryggrad stack ut nu i somras.
Och då var det också en sån drev. Och då Där känns det ju. inte fanns en tanke liksom. Där det inte fanns en tanke. Nej. Min kille tog den bilden. Jag skickar alla bilder typ till Lukas och bara vilken tycker du? Han sa den. Ja. Ingen reagerade, jag la upp den. Sen så förstår jag, man ska inte zooma in. Jag förstår hela problematiken, vi behöver inte gå in på det. Och den bilden var fel. Så. Men du mötte ju det också väldigt bra. Ja, då fick jag också gå ut. Men jag tycker också att det är svårt för men jag märker också med TikTok och sen där folk är ännu galnare med kommentarer. Att det är mycket kroppsfixering. Och det så kollar du på en bild på mig när jag var 18 så var jag har samma jeans. Ja. Alltid varit mal. Finns det något annat sånt rykte eller någon grej som sprids om dig som är falskt liksom? Nej, jag vet inte, inget rykte kanske. Många tror att jag är jävligt dryg. Men det är du inte. Nej. Nej. Men jag tror jag ser så hård ut. Exakt. Så när jag går runt och inte ler så ser jag väldigt hård ut. Så jag tror kan man- folk blir väldigt rädda. Ja men det kan jag tänka mig att folk är lite rädda för dig om man inte känner det. Det tror jag också. Eller många säger det, gud du var ju faktiskt trevlig. Ja. Men tycker du i de här hatstormarna och det, har du fått mycket hjälp av att du har Bianca som också är med om väldigt mycket sådana typer? Att du kan ändå bolla med henne? Ja, eller Bianca är mer väldigt skönt för att hon tar inte åt sig. Eller hon kan ju ta åt sig. Men av de här trollen så är hon verkligen så att så jag har ju lärt av henne så de kommentarerna känns inte. Men när det har varit kris, då ringer jag Vanessa. Ja. Alltid. Och frågar vad jag ska göra. Finns det någon grej du önskar att folk visste om dig? När du Gud vad liksom, svår fråga. ja, men när det liksom kommer alla de här grejerna. Någonting som såhär, gud jag önskar att alla bara visste att det var så här. Eller? Alltså något jag kanske önskar, det kanske är väldigt ytligt, men jag hade önskat att folk fattar att Instagram är Instagram. Och att det inte är så jävla polerat. Att det inte är så jävla bra, men att jag kanske har valt en nisch. Av att det är outfits, kläder, fina saker som jag också tycker jag älskar det. Men det är liksom, ibland så är det som att folk ser mig som en Birkin-bag typ. Men du känner aldrig att du är sugen på att ändra den nischen? Du gillar liksom... Men jag på TikTok, där jag pratar ju inte så mycket. Men där är jag ju mycket mer lekfull och liksom visar upp andra saker och skojar till det lite. Ska du inte starta podd eller någonting? Lukas och jag hade ju... Det var så jävla skoj. Tänkte göra det. Och så vill vi ha så här Bianca en gång i månaden typ pratar vi om. Men just nu finns det typ inte tid. Nej, men jag tycker du ska skapa den tiden. Ja men jag vill göra podd, jag tycker det är kul och sen skulle jag vilja göra något. Alltså hitta min nisch mer på TikTok, kanske göra vloggar, alltså börja prata och göra saker. Men du, vad skulle du säga är det bästa och sämsta med influencervärlden? Alltså det bästa måste ju vara att liksom så många kan typ idag få en dröm verklig. Alltså om det är att du vill sitta och göra Get Ready With Me på TikToks eller att du vill liksom bli en matinfluencer eller jag bara min brors kompis började göra recept på TikTok och nu jobbar han med det heltid på 1 års tid och tycker det är jättekul och vill bli bjuden på massa saker och tjäna pengar liksom. Ha det som heltidsjobb. Det tycker jag är det absolut bästa, roligaste och att det finns så många möjligheter och det känner jag ju också. Men, och frihet, men det är ju som att driva vilket. Har du ett eget företag så kommer ju oftast frihet. Ja, exakt. Och det sämsta tror jag är att många unga tjejer, jag pratade med någon, vem var det? Om det var Daniela Pavlika och Victoria Törnegren på någon middag. Och de var såhär, vad ska vi göra med våra döttrar? De växer upp i den här världen och då tänkte jag efteråt så här, det är faktiskt, alltså då hade någon på skolan sagt så här, men gud, vad smal hon är eller något, så tänkte jag så här, men när jag var 10, jag såg inte om de var smal, eller jag såg om de var det, men jag tänkte inte så vill jag se ut. Nej. Jag vill vara smal, eller jag vill vara si, eller jag vill vara så, eller jag vill ha den håret, eller alltså nu ser du blir pumpad av material på ett sätt som du ska se ut, eller ha, eller vara. Gud, och saker du ska ha på ett annat sätt också. Ja, och det kan vara allt från en primer för gud, 1000 spänn till en väska. Alltså det är så mycket. Det räcker inte längre med att du har en Isadora eller... Nej. Alltså förstår jag, men det är verkligen helt förändrats. Nu är det ju, och även om de tjejerna som kanske inte visar upp, så tänker jag att de blir så jävla påverkade av oss som har allt. Men vi har ju kanske inte heller köpt allt. Vi kanske har fått eller lånat eller... Det är som med mina väskor, jag lånar ju... Exakt, det där tror jag också är en stor grej som man kanske inte förstår när man själv är inte inne i det. Precis som du säger nu, hur mycket man kanske får låna och sånt också. Ja. Att allting köper man ju inte. Nej. Men känner du själv ett ansvar? Ja, jag känner att jag har ett ansvar. Men jag är ju också en profil som visar upp mycket saker. Och jag förstår att det påverkar folk. Det gör jag. Men det är därför jag också försöker, liksom, om jag lånat en väska så försöker jag liksom skriva ut det eller tagga eller alltså så. Inte för att det kanske hjälper någonting. Men att så här, jag fattar att... Du kan inte heller köpa 10 Birkin. Liksom. Nej, och sen tror jag också, jag är 27, jag tror det är kanske svårare om du är 14 och ser en annan 14 och sitter och sminkar sig med smink för typ 50 000 kronor. Eller alltså det är så här, oj jag har mammas mascara som smular för jag har inte råd att köpa en ny. Att det är kanske ännu jobbigare. Ja, mot när man är äldre. Ja men då när man är äldre, även när jag var yngre och såg äldre personer kan man säga oj så vill jag bli när jag blir stor. Så är det många som skriver till mig. Det är längre fram och det är en målbild. Hur känner du då om någon skriver så? Hur känns det då?
Jag sa till Lukas häromdagen, det här kanske låter sjukt konstigt, men att så här, ibland kan jag tänka på lilla mig eller yngre mig, att så här, jag kollar på mig själv nu. Att jag ändå blev det, eller uppnådde de målen och allt det som jag ville nu. Och jag kan bli glad när folk också skriver så. Det är så vill jag bli när jag blir stor, så du har en målbild. För jag vet, när jag bodde hemma så var jag ganska bortskämd. Min mamma var själv med oss, min pappa gick bort. Och då träffade hon en man, så vi har rest jättemycket, vi har gjort massa saker. Och så vi har levt med 2 föräldrar. Och så skulle jag flytta hemifrån och då sa min låtsaspappa till mig en gång lite så här, det ska bli kul att se nu när du flyttar hemifrån om det kommer se likadant ut med allt som du vill ha och göra. Och då var det en trigger för mig att så här, det ska jag klara själv. Det kommer jag göra. Mamma har alltid kallat mig för Ove Sundberg, för hon har alltid varit så sparsam. Nu är jag inte det. Men att så då var det en trigger för mig. Jag tror också det kan vara ett mål för många unga att se många äldre jobba hårt, starta bolag, ha vissa väskor. Så här, du kommer inte dit om du ligger i sängen. Du kommer inte dit om du inte går i skolan. Nej, utan du måste verkligen kämpa för det. Hur gammal var du när din pappa gick bort? 2014. Jag var 11. När jag var 14, det var 2011, så är det. Och sen träffade mamma min låtsaspappa. De är tillsammans idag. Ja. Och hur gammal var du då? Det skedde innan han gick bort. Alltså de var inte gifta när han gick bort. Okej. Så de skilde sig när jag kanske var 8. Och sen har du syskon? En lillebror. Men vi var inte så nära då. Vi har blivit sjukt nära. Jag och mamma var inte heller så nära när jag var yngre. För att jag var så hård. Och hon var så hård. Så vi rök ihop. Jag var ett jobbigt barn och hon var en hård mamma. För hon var ju så pressad. För hon hade ju bara sig själv. Du vet, jag minns när jag var liten. Hon kom hem vid typ så här, när man låg och skulle sova. Och så så pappa var liksom hemma och hon var och jobbade. Så jag och hon hade inte den mamma-dotter. Vi har bråkat så mycket. Fick ni den när din pappa gick bort? Alltså blev ni närmare då? Det gick några år till. Alltså det vart vi. Hon var ju hon var ju mitt enda stöd och min enda person. Men min bror och han var så rädd för allt. Och jag var väldigt rebellisk, så jag festade, jag drack, jag spydde, jag träffade killar och allt det där. Så han tyckte jag var läskig, för han var rädd för alkohol, han var rädd för fulla människor. Så han och jag hade inte sån relation. Och mamma tyckte väl att jag var svinjobbig och bara bråkade. Så det kanske var från när jag var lite äldre. Vi är en nära familj, men du förstår, jag menar, det var väldigt högt och lågt i många år. Nu är det väldigt, alltså hon är min bästa vän. Så när hon kommer upp hit och vi har så här tjejhelg och jag pratar med henne på telefon varje dag. Och jag och min bror också. Du, nu vill jag gå in i badrummet. Nu. Till alla skönhetsfrågor. Ska vi se om vi får plats där inne då? Ja. Är ni redo för badrumsskåpet? Helvete vilket skåp. Det är nog trevligt, eller? Alltså. Men då undrar jag så mycket. Hur stort intresse hade du av det här innan du började i den här branschen? Alltså när du... Men då var jag ju så ung. Så då var jag så jättemycket. Nej. Men däremot så fick jag ju mitt största intresse. Jag fick ju jättemycket akne. Just det, det är jättemycket frågor om det. Jag får så mycket frågor om det. Vad gjorde du? Du hade alltså akne? Jag ska visa en bild. Ja. Okej, vänta. Det här var när jag bodde i Stockholm. Och precis så blivit singel. Nej. Så det här var inte liksom tonår? Nej. Och det var bara en sida då. Ja. Men det var hela ansiktet. Så det bara blossade upp eller? Så jag gjorde slut med mitt ex. Och då kom min akne. Alltså jag bara, det här är ett skämt. Folk pratar om singelglow och snygga liksom. Man blir snyggare. Nej. En faktor var att jag slutade p-piller. Bland annat. Så jag tror det rubbade hela min... Såklart. Men ofta, det är ju så sjukt när man får så mycket ändå. Alltså för ofta har man ju kanske i tonåren. Sen kan ju det bara förfölja. Ja. Men du fick ju lite mer... Så mycket äldre också. Ja, min bror har ju liksom lite problem. Men hur har du fått den här hyn? Nej men jag har kämpat på. Vad gjorde du där och då? Men det är så svårt, många frågar mig frågan, vad gjorde du? Hur fick du? För många såg i Vagensvärd att jag hade akne. Men jag tror inte det finns någonting att säga, den här produkten tog bort allt. Tyvärr. Gick du till hudläkare? Jag går ju till House of Beauty, Maria. Men då till en hudterapeut? Ja. Du gick inte till en läkare och fick Jag gick alltid till läkare. alltså, tabletter? Nej. Jag gjorde aldrig. Utan det räckte ändå med en hudterapeut? Ja, men när jag började gå till henne hade det varit lugna sig. Så då jobbade vi med på att få bort ärr. Dermapen. Alltså Dermapen var väl det som räddade mina ärr. Jag har några, alltså knappt liksom kvar någonting. Men utöver det tror jag lät det bara ta sin tid. Ja, det gjorde du. Ja. Mådde du väldigt dåligt av det? Väldigt dåligt. Och det var också den perioden när Bianca precis hade börjat haft med mig med i Vagensvärd. Så jag gick runt nästan, du vet. Ja, kände liksom. För jag var också så för gammal för det tyckte jag. Ja, och det gör ju så ont. Det gör så ont. Det är ju det också, att det alltid ömmar och man försöker Det gör så sminka. ont. Men okej, hur lång tid tog det då innan det försvann? Tror jag hade det i 1,5 år. Känner du fortfarande att det kan blossa? Nej, aldrig. Ingenting? Nej. Va? Knappt en finne. Så det var liksom... Nu har jag någon liten, alltså så här kan jag ha liksom lite. en liten prick. Men jag får liksom inte en stor finne längre.
Så det finns inget mirakel? Alltså tyvärr så gör det ju inte det, men det jag dock ska säga det jag tror, först fick man ju panik och så gjorde man allt man skulle, man googlade, man sökte, man alltså köpte syror och man gjorde det ena och fem. Så träffade hon Maria då, en hudterapeut, och då var hon så här: keep it simple. Alltså lugn, alltså stressa inte upp din hud, låt det ta sin tid, det går liksom inte bättre och snabbare för att du prackar på massa pissdyra starka produkter liksom. Så jag försökte hålla det ganska enkelt, sen gick jag mycket till henne. Och Så det är ingen väl min specifik produkt? Nej. Nej, utan du bara tog det lugnt? Jag tog det lugnt. Tömde, hon gick och klämde, vi liksom körde. Men jag tycker den här frågan är så svår för att det finns väl ingen produkt som tar bort. Nej, och då är det ju en hudläkare som Ja, det är en sak om du har en allergisk reaktion, det kan du ju använda. Men just finnar, det ligger ju, det är en inflammation. Ja, exakt. Som du måste dämpa. Därför kan ju tabletter funka i vissa fall. Ja, men jag var inne på början med det, men det var en massa bieffekter med det där. Ja. Man blir ju jättetorr och håret kan ju torka ut och det är liksom alla möjliga grejer. Men okej, du har ju en riktigt fin hy idag. Ja, men den är jag glad, men det har kämpats på då. Det har kämpats på. Så det är dels produkter, men du går och gör ansiktsbehandlingar hos henne. Ja. Hur ofta då? Varannan månad. Ja, så kontinuerligt. Botox, fillers. Botox i pannan. Ja. Lite i läpparna. Ja, ja fillers. Nej. Nej, botox. Ja, nej, fillers. Ja. Hej. Botox, är det något nytt i läpparna? Men pannan har jag lagt i länge för jag tycker att det är fint. Jag tycker man får glow också av det. Du, 100%. Men det är ingen sån jag lägger botox för att jag har huvudvärk eller glissna tänder, utan det är för att jag tycker det är trevligt. Det är ärligt. Har du en rutin eller hur botaniserar du här inne? Ja, men jag har ju självklart en rutin, men den varierar ju. Okay. Det beror helt på vad vi pratar om, morgon eller kväll. Hur är det uppbyggt? Det är lite så det är lite, kategorier. ja, men här har vi serum och oljor och ögonkräm. Det förvånar mig att du inte har så färgkoordinerat. Vet du vad, jag tycker att det är lite jobbigt. Löjligt. Ja, eller jobbigt. Eller så, varför ska jag ha dem, säg toner tillsammans med den? Bara för att... hittar ju egentligen inte det. Nej, det är cute, men det hjälper ju inte mig så mycket. Okej, så här har vi rengöring. Där. Jag älskar den rosa serien från Kajan. Från Kaja. Och sen älskar jag den här nya Sicka. Älskar. Det där är ju ingen tvätt. Då använder jag den. Det är en favorit till mig också. Älskar den. Älskar också den. Okej, så då tar man någon. Men jag har dock märkt att den här torkar ut min näsa lite. Jaha. Jättekonstigt. I näsan. Va? Ja, det är jättekonstigt. Men hur drar du in den i näsan? Nej, men min kille är samma sak. Va? Ja, han har fått sår i näsan. Nej. Jo. Okej. Men jag vet inte. Det kan vara placebo. Ja. Men jag älskar den där tvätten just med den rosa serien. Älskar jag. Ja. Och sen så tar man då en essens. Sen tar jag den eller den. Den där var jag mycket på förut. Det är en favorit till mig alltså. Men jag har inte gett den chansen. Den där är otrolig. Ja. Jag använde den där jättemycket förr. Men nu har jag gått över till den där mer. Och den lugnar ju också huden. Exakt, den innehåller ju sån... Sicka. Sicka. Den är otrolig. Oj, vad trevligt. Okej, den ska jag börja använda. På kvällarna och nätterna så gillar jag använder de här två från Kaja mest. Absolut mest. Och det här är Sicka-serien också. Om man ska köpa någon hudvård från Kaja så tycker jag verkligen att den här är sinnessjuk. Hela den här serien. Kvällarna kör jag den eller den. Och om inte så kör jag den. På kvällen. Bara på kvällen. Ja. Den tycker jag, hela den serien, Time Filler, den har jag här också. Jag gillar ju att vakna upp lite plampt. Och den där är nästan som att du har liksom gjort fillers på natten. Ja, för att den plumpar upp huden lite. Dagen, serum. Är det något av de här? Ja, men serumen då kör jag fortfarande också. Den här kör jag även på dag. Det här är både kväll och dag för mig. Båda de tycker jag funkar. Den där som jag sa är bara kväll. Ja. Den här tycker jag är dunder under smink. Den här introducerade Lukas för mig när du var i Milano. Så jag har aldrig testat den faktiskt innan. Nej, för det här är ju en variant. Reservatol, är inte det också en variant av retinol? Jo, jag tror det är det. Sen har jag ju väldigt mycket problem med mina ögon. Har du? Vadå då? Jag är så torr. Runt ögonen? Inte, jag här uppe sminkar mig liksom inte så mycket. Nej. Men jag kalkylerar ju på en sekund. Jag har jätteproblem. Det ser man inte nu. Gör man inte? Nej, det ser riktigt åt. Nej, det gör man ju. Va? Okej, om man är så nära kanske. Jag var nej. Men den här är ju väldigt, alltså hela den här Rescue-serien är väldigt bra. Jag har till och med kört den här under ögonen ibland. På natten. Nu pratar vi natt. Inte dag. Nej. Helt flottig liksom. Nej. Den på natten har funkat återfuktande för mig. Det är ingen ögonkräm men annars tycker jag den är väldigt bra. Och samma SOS Rescue. Gillar den. Hela den Time serien. Time Filler Night. Och sen har jag testat den här har jag använt faktiskt. Vad tycker du om den då? Den gillar jag. Ja, jag tycker den är lite lätt. Men... Den är lätt och är under smink. Ja. Tycker jag den funkar bra. Och vad tycker du om den? Den var typ någon som tipsade om. Jag tror Hanna Friberg. På sin story. Exakt. Och köpte den. Inte använt så mycket än. Nej. Alltså använt kanske typ För det är ju en retinol i vecka. den, så det är en kvälls... Ja, det är en kvälls. Den använder jag bara på natten. Ja.
Den jag gjorde en behandling under ögonen. Som heter Sunukos. För jag är väldigt mörk under ögonen. Råkar lägga den ögonkrämen. Sluta. Och jag blir får vattenbubblor i hela ansiktet. Nej. Fina jag. Fina du, som Fina, inte hade fina jag. läst på. Ja. Men vad gör den där behandlingen under ögonen? Den heter Sunukos. Jag är jättetunn under mina ögon. Så att jag har inga ringar, jag har inga påsar. Men det är väldigt blått. För att det lyser igenom. Ja. Och då finns det en behandling som heter Sunukos. Det är inga fillers eller något sånt. Utan men jag tror det bygger volym. Alltså jag tycker det har ju blivit så mycket bättre. Men är det då man får små prickar? Ja. Så de gör kanske typ 14 stick tror jag. Ja. Och så plumpar det till. Så lite plumpar där. det till. Men det är ingen filler. Det är ingen filler. Nej. Men på dagen så brukar jag använda den Brightening eye cream. eller den. Ja, eller Jag vet inte vad som händer med den. Nej. Men du, vad är det här då? Det där, oj vad äcklig den såg ut. Den har också varit med. så Men att säga. gud vad den har skrattat. Det där är alltså det billigaste och bästa som står i det här skåpet typ. Det är nippelskräm. Alltså kräm för nippels. Det här är så sjukt, för jag har ju hört det här en gång Ja, du berättade innan. det för mig. I ett avsnitt med Sandra Beijer så hörde vi det här och jag var så, vad är det du säger? Ja, det är för torra nippels, spruckna nippels. På läpparna med det här. Jag har ju alltid kört Elisabeth Arden på nätterna. Mamma har alltid haft det. Sämst jämfört med det här. Så det där är det man ska köpa. Det finns ingenting som är bättre än det här. Du, vad tycker du om Road? Nej! Den där är ju för sig också otrolig. Den Bianca också älskar på finnar. Jag har faktiskt bara ställt in en av dem där. Men jag tyckte inte det var så kul. Nej, samma här. Det var verkligen så att jag smörjde in mig och så var det så vart försvann det? Den här produkten här bak, den pratade ju Petra om i programmet. Som jag har sagt till henne. Som du har sagt till henne. Jag har sett Lovisa Borges hy, men den är ju otrolig. Alltså hon är ju, det är som man kan spegla till hennes hy. Och hon säger att hennes knep är den här, Paula's Choice, som har SPF 50. Jag fick ju hela hennes familj att köpa den. Ja, nej, För jag kom in på det var så en många Adore- som köpte den efter. Jag fick in Hon bara, du vet Lovisa Borges glow, det är tack vare den. Jag kom in på en Adore-plottning. Jag vet inte varför jag var där. Jag tror Emily skulle typ fixa mitt hår. Skulle jag tränga mig in. Och då så tipsade jag. Eller då var de så här, oh my god, vad har du gjort? För jag var osminkad. Då var den här. Är du duktig med SPF? För det här är ju Ja, men SPF 30. jag brukar försöka ha. Alltså, jag använder ofta till exempel den här. Det här är ju då Hailey Biebers bästa tips. Men så den är också äcklig ut. För Matilda Järf hade ju också den där. Och då tänkte jag, vad är det här för någonting? Den har jag också i med tint. Var köper man den här? Amazon. Men vad är det som är så bra Nej, med men den här? jag Måste får ju jag så... ha den? Jag älskar också SPF 46. Den är lätt också. Jag tycker ju att om du ska ha en ren SPF så tycker jag lätt att det blir flott. Nu kanske det var lite flott ut där. Oj, vad hände där? Så. Så. Men den här, jag kan lätt få lite, inte finnar men lite knotter av SPF. Den där är verkligen det enda jag inte får Lätt av. och bara härlig. Men oftast har jag ju en dagkräm kanske som har SPF. Men ofta jag har faktiskt nästan slutat ta kräm nu innan smink. Du har ingen fuktkräm? Oj. Oj, mitt ansikte hade varit så torrt. Det här är också otroligt. Men det här är väldigt dyrt. Det här är ett serum som jag tycker är helt otroligt. Du får sånt sinnessjukt glow. Men La Mer är ju verkligen något som är väldigt dyrt. Ja. Nu fick jag faktiskt den här. Och jag tror inte jag kanske hade köpt det för jag tycker det är för dyrt. Men om någon Vad är det för gång... speciellt med den? Alltså, det lifting firming serum. Jag tycker att den är du får ett perfekt... Jag tycker många grejer som ska ge glow gör dig flottig. Ja. Jag har svårt att hitta en produkt som ger dig glow men inte flottig. Och det där tycker jag är en sån produkt. Härlig. Den är väldigt härlig. När jag gjorde det här med Bianca, då tyckte folk att jag var så äcklig som tog hennes produkter. Så att, hoppas inte de tycker det nu då. Hoppas inte. Nej, men det här har du liksom gått förbi på något sätt. Den Så här... du tar inte kräm längre. Jo, jag gör ju det. Ja. Den här gillar jag också. Den här fick jag testa av Lukas. Så de här två Ja, faktiskt... exakt. Det är samma serie va? Ja. Och sen fick jag hem den här serien. The Witch Cream. Eller Jag vet. Speciellt vintertid. speciellt vintertid. Den här är ju många som har. Ja. Jag köpte den i light nu. Mycket bättre. Jag vet. Mycket Mycket bättre. bättre. Mycket bättre. Men jag använder inte den så ofta. Den här är ju faktiskt otrolig. Ja, det är också en riktigt fet kräm tycker jag. Men jag tycker den lugnar huden. Också jättebillig tror jag. Ja, det är ju ett riktigt apoteksmärke. Tycker den är sinnessjukt bra. Har du någon favoritmist? De två plus den. Den här har jag faktiskt inte använt så mycket. Som man kan se. Älskar. Okej, är det där din favoritdeo? Ja, det är min favorit. Och vet du vad jag också har hört? Många deodoranter har ju nog cancerframkallande ämnen i sig. Den där har inte det. Så jag kan rekommendera alla att gå och köpa den. Ja. Gillar du deo dock? Du har gömt bakom. Ja, men de där använder jag inte så mycket. Men jag använder ju den intimtvålen jättemycket. Älskar den. Favoritparfym, älskar den från Kaja. Jag brukar byta ut Kaja och sätta men just nu är det min favorit. Den här fick jag min pojkväns mamma i somras. Så den är så här
Jag tänker på sommar när jag har den. Men den använder jag bara på sommaren. Den här fick jag för ett samarbete. Älskar. Den har jag aldrig sett. Alltså jag tycker den är så god. Den är väldigt söt. Men väldigt trevlig. Jättetrevlig. Jättebra. Det där är en gammal favorit. Det är en gammal favorit som är ny. Men jag har haft den förut. Ja. Den är min everyday. Har du någon favoritmask? Men- För du har jävligt mycket masker. Jag gillar den där. NCEF Night Mask. Den går att lägga dig med eller? Ja. Har du någon du Men tar det här på är också morgonen? nästan lite som en mask. Och den här är väldigt, Ja, för jag den kan vet. vara som en nattkräm också. Ja, den är den bästa. Night filler. Ja. Men har du någon du kan ta på morgonen? Du är så här trött och bara... Jag älskar... Inte Nej, blåa. nu ska Nej. vi se här. Det är en mask som har honung i sig. Från Glow ID. Ja, en sån propolis. Ja, Vi lägger in den som en bild här. den kan jag verkligen tipsa Ja, om. den har jag glömt. Den är Fan, så den hade jag bra. också. Men sen vet jag inte vad som skedde. De här är också väldigt bra tycker jag. Alla de här. Det är väl samma serie som... Ja, det är samma som den honungs... exakt. Jag tror det är honung va? Det är det. Okej, och här är hår eller? Där är hår. Ja. Så mycket frågor är ju om hur du kan bleka håret och att det är så hälsosamt. Jag bleker inte mitt hår. Nej, precis. Och det där tror ju inte folk på. Nej, nu Det- funkar ju så, men det är ett ljug. Ja. Som att du låtsas vara så. Men vi kan lägga in en bild på mitt hår om du vill. När jag blekte det. Då var det grått. Alltså det var lila, Då är det grått. vit, Vitt. grått. Ja. Kritvit. Men du är ju exakt så här. Så här blond är jag. Nu la vi in en toning förra veckan. That's det är it. det lilla. Ja. Alltså bara för att kyla ner lite. Men det är ju liksom, du har ju ett otrolig färg. Blont hår ja. Otroligt. Så det är otroligt blont hår. Många frågar då också med bryn och fransar. Då behöver du färga dem eller? För de är ju lika. De är inte krit. Nej. Nej. Det är de inte. Inte kritvit. Så jag är ingen albino. Nej, men de är ljusare. Ja. Så att du går ändå färger. Jag går färger. Okej, nu vill jag se vad du har i duschen. Jag får ju asmycket frågor om mitt hår. Det kan jag tänka Har mig. du fått några frågor om mitt hår? Hon har fått några frågor. I frågelådan Ja. Ja, för att alla tror ju att du inte har extensions och så vidare. Ja, men det har jag ju absolut. Och alla tror att du bleker det. Oj, just det. Men du är min frisör, det kan ju du... Nej, du är ju så här Men bra. mitt egna hår är ju så kort. Men du har ju ett väldigt fint hår. Ja, men alltså jag är väldigt tunna... Alltså jag har inte så fint hår. Jo. Utan löshår. Nej. Men det är Jag jättefint. ser ut som en punkrockare utan löshår. Så. Men... Det är en look också. Okej, vad använder du där i duschen då? Alltså jag använder väldigt mycket olika, men jag kör oftast jag vet inte om du som har sagt det till mig, men att man ska liksom inte använda någonting för länge. Nej exakt, Eller hur? håret vänjer sig lite. Ja, och då blir det flottigt. Exakt. Så jag brukar använda en serie, jag vet inte 2-3 månader, så brukar jag byta. Ja. Men det här är mina 4 stycken favoritserier. Och från Redken så älskar jag den serien absolut mest. Just det, ABC. för det där är ju den som är stärkande. Exakt. Perfekt för blonda. Men jag tycker också att håret blir väldigt, jag gillar ju när mitt hår blir lent. Och liksom inte känns så produktigt. Jag tycker den är helt otrolig. Och många produkter gör också mitt egna hår flottigt. Ja, Alltså att det blir för mycket, typ den här kan göra det ibland. just det. Att det blir som att jag nästan inte har tvättat det. Nej, det blir lite för mycket. Jag gillar när det torkar ut lite nästan. På ett sätt. Ja, men på rätt sätt. Inte torkar ut men det känns... Du fattar. Ja. Den älskar jag. Och sen om jag inte kör på den så brukar jag gå på den och den. Just det, de där Det är dina. älskar jag. Ja, volymschampo och återfuktande balsam. De är helt otroliga. Och sen så mina sommar... Jag vet inte varför det funkar på sommaren, men då funkar den och den serien sjukt bra på mig. Vad är den där? Kan du lyfta fram den rosa? Volume. Volume. Och sen Men- så... Och den här är ju... Och den är ju stärkande. stärkande. Men den är också väldigt, jag tror den är väldigt återfuktande. Exakt. Tror jag. Den kan ju bli väldigt tung för håret. Väldigt tung. På vintern funkar inte den. Den här funkar på vintern, men den använder jag mer på sommaren. Just det. Men jag får inte så mycket volym ändå. Men jag får liksom lagom volym av den serien. Och att det typ och blir det luftigt. luktar så gott. Har du luktat? Nej. Alltså jag tycker alla de här luktar så gott. Oj. För det jag tycker, enda med Orib tycker jag är att det inte sätter sig en doft. De här sätter sig en doft. Oj, just det, du är besatt av det. Helt Det har du besatt. sagt till mig. Så därför så älskar jag också den, för det sätter sig verkligen älskar en schampodoften. som luktar. Ja. Ja. Inte bara när man duschar utan när man har fönat och det är klart. Liksom. Och sen kör du lite detox eller? Detox, då har jag de 2. Har du några liksom preferenser? När kör du vilken? Jag kör detox ganska ofta. Jag tycker att det är, speciellt om man har varit utomlands eller duschat i något weird vatten eller... Det gör sån jävla skillnad ju. Och det är bara så att man får ut allt. Ja, och sen har du lite grejer där nere också då. Vad fint. Där har du Så. lite fina grejer. Min fot. Men jag har sån intimtvätt, olja för kroppen. Allt det där. Jag är otroligt ball. Eller vet du, inpackningar i det här. Du älskar. Jag har 2. Exakt. Jag älskar båda. Älskar. För det är Alltså också helt- en sån sak som så lätt blir flottigt på mig. Ja. Det är inte många som funkar. Nej. Men de här Men 2 är de- helt underbara. Sen kom jag på, jag visade mina hårprodukter, några stycken där uppe. Men sen har jag några som liksom följer med mig när jag reser och som liksom är babies.
Okej. Utöver mina babies. Man har ju fler babies. Jag är besatt av torrschampo. Och det här är Jag har den 2 olika. light, ja precis. Ja, den andra ligger där nere. Jag har Living Proof också, den som du älskar. Ja. Men jag älskar att det här är... Alltså att det inte är jag som är så blond liksom får problem. Och sen så gillar jag att det inte blir så produktigt. Så den är med, för jag orkar inte duscha varje dag när jag är utomlands. Nej. Den här är Men du ju har ju den helt light. otrolig. Det är light. Jag kör den vanliga. Du kör den vanliga. Men jag tror att jag har för tunt hår för den vanliga. Ja, jag fattar. Jag blir flottig. Men den där är otrolig. Tar i den efter man har duschat, sen kammar håret, så är det som att du liksom har lagt en hårinpackning. Ja. Helt otroligt. Sen älskar jag den här. Just det, och det är från samma serie. Ja, men den här serien är min favoritserie från Verkan. Så det är Leave-In Treatment som du inte behöver ta ut. Så jag brukar liksom gå lite för antingen eller. Och den här stärker ju mer än vad den här gör. Och den här återfuktar mer och den här stärker. Exakt. Ja. Och sen vad har vi mer för kul? Här har jag en, den är slut. Den älskar jag dock inte. Ja, det är den Shine. Jag gillar den mer från Evo. Men den här är lite mindre så jag brukar ta med Just det. den. Men jag tycker den från Evo är ju pump. Alltså, så men den lätt. här, men den här är mer som en spray. Ja. Men den här luktar inte gott. Nej, okej, just det, du är besatt av dofter. Och den från Evo, Mm. den luktar så... fy! Är den gammal tror du? Jag tror det. Nej, jag tror den Fan, alltid har luktar luktat. prutt, Ja. typ. Alltså äckligt verkligen. Och sen så älskar jag den här. Och det, varför jag älskar allt som är så här leave-in, all in one. För Och jag du är vill inte ju- så jävla duktig på Och hår du vill ju egentligen. typ ha det mjukt. Jag vill ha det mjukt. Det var flera som frågade när du ska klippa det kort. Men Lukas säger att jag har kanske 1-2 år kvar av den här eran. Och sen är det Sen blir det kort. Ja. Alltså lite Elsa Hosk. exakt. Bara att hon har lite mer självfall. Men hon har ju så mycket självfall. Jag vet. Ja. Det är så jobbigt att styla det. Men kör du Dyson eller? Typ som nu? Dyson. Lockskatt eller Dyson? Dyson. Men behöver du inget för att hålla stadgan? Innan du fönar? Nej. Du har bara krämen. Ja. Och så bara fönar du det. Sen om det är dåligt väder så släpper det på en sekund. Jo. Men som nu när jag var i Milano och det är 18 grader så sitter det så här. Den här delen av videon är ett samarbete och vi ska nu djupdyka in i hur vi preppar håret inför sommaren. För nu är liksom högsäsongen för att stärka upp sitt hår och skydda det inför solens kommande strålar. Jag börjar med Redkens Acidic Bonding Concentrate-serie. Det är Redkens mest koncentrerade formula för en stärkande reparation av håret. Och Acidic Bonding Concentrate-rutinen stärker svaga bindningar, förbättrar hårets motståndskraft med sitt pH-balanserande formula. Och precis som Lovisa så gillar jag deras stärkande leave-in men även deras One United Spray som återfuktar, skyddar och har värmeskydd. Sprayar genom håret och sen så går jag in med Kerastase Genesis serum i botten för att balansera, stärka upp hårbotten. Den här är perfekt om du upplever håravfall eller bara vill motverka det. Föna igenom och styla innan jag går in med Metal DX-oljan för att skydda håret, ge glans, skydda från yttre påverkan. Sist men inte minst hörni, solen strålar på ingång och den här Soleil-serien från Kerastase är otrolig att ha med på semestern. En lätt kräm som skyddar ditt hår för solexponering och nu stärker vi upp det här håret så att det håller sig fint hela sommaren. Okej, Det här är inte jättekul. Nej, Men men det- vi kan börja där då. Det här är också ganska kaos. Det här är väl det som gör att jag inte är en clean girl. för du är då. inte så clean som man tror eller? Nu tar vi det lugnt. Men det här är inte så mycket kul. Det är Dyson som du håller på med här. Och sen, använder du den här eller? Någon sa till mig att det var bra för eksem. Jag köper så Det, mycket. vet du, det är jättebra bara som en bodylotion. För jag har ju nu ta bort min arm. Ta bort. Jag hade får på vintern. Aha, Eksem. Böjväxteksem. Men jag kan få det här med. Aha. Alltså torra fläckar. Vad är det där? Om du har torra fläckar. Jag vet inte hur många som har problem med det. Men jag får på vintern. Personlig pil. På huden. Det är det enda som funkar. Ja, För mig. Och den behöver du inte skriva ut. Den kan du få på apoteket. Bruntansol är det där. Bruntansol och ta bort bruntansol. Ja. Stash. Älskar den. Ja. Men jag gillar superfine. Jag gillar inte hård hårspray. Nej. Så man kan borsta ur. Textursprayen den där. Nej. Nähä. Men den här gillar jag när jag har lockigt hår. Så kör jag i med den. Älskar. För jag gillar inte saker som känns. Nej. Och sen kan jag faktiskt bara Ja. älska den. Det är Emily, Smink-Emelies Ride or Die. Är det det? Ah, ja. För kroppen? Fick jag. Och om inte så använder jag... Ja. Nej. När man vill vara. Jo. Jo. Biotermen. Den. Älskar den. Jag älskar den. Är du en sån som tar en ny handduk varje dag? Ja det är jag. Jag har faktiskt ansikten. Det är väl clean girl eller? Det är clean girl. Jag använder inte mina handdukar och tvättar dem. Alltså såna här. Nej. De här. Älskar. Peeling pads. Älskar. Hade några från Tannerwood förut också. De var också ganska bra men jag gillar de här mer. Hur ofta kör du sånt då? Ganska ofta. Jag tycker det känns som att jag nästan får förnya min hud. Ja, få bort dem också. Man använder lite bruntansol och sånt. Det är fräscht. Vad är det här?
Inte så mycket kul. Det här är verkligen inget kul. Oj, vilket stash av Ja. hårsnoddar. Jag är helt besatt av att ha rätt hårsnoddar hemma. Ibland kan jag gå in och kolla bara. Ja. Ska vi se här. Ja, bra. Ja, så du kände så Och sen började jag så- köpa fler? Ja. Eller bara så, nu har jag bara såna tunna. Och gud vad mycket hår. Vad tunna, då måste jag gå och köpa några tjocka. Och sen har du rakar du ansiktet? Alltså Bianca fick ju mig att börja göra det lite. Men det var, du kan ju känna här, det gick det lite fel. Åh nej, och nu kommer du inte ur det eller? Nej. Det var ju en virvel som skulle bort. Ja. Åh nej. Men jag rakade inte hårlinjen och sånt. Du kommer ju aldrig kunna låta det växa ut. Ska det vara där då? eller? Jag gjorde det en sommar. Jag gick runt med en stubb. För min kille var så, du har ett hål i huvudet. Och då hade du har varit så här. Då gick det liksom hela vägen upp här. Nej. Nu har det ändå blivit bättre. Ja, det var helt sjukt. Du tog bort hela Jag slant virveln. med kniven liksom. Nej, De här kan jag tipsa gott om. Gott. Tycker det är så fräscht. Clean girl. Clean girl. Ja men jag använder det inte varje dag. Nej. Alltså hela tiden. Vad mer då? Ja, men, ja men också eller om du bara så här, du ska hem och så ska du göra något trevligt sen. Ja, göra något trevligt Jag vet sen. inte. Nej. Något som. Du vet inte, när norsken är på besök. De här för att färga ögonbrynen hemma. Du färgar hemma Jag själv. vet, jag måste ju underhålla Wow, själv. Nej, jag lägger du färgar, i svart? ja, jag färgar på Lash Lift. Ja. Men däremellan, ett tag gick jag varje vecka och det här har inte jag tid med. Men det går bort så snabbt. Så jag underhåller hemma. Är det där tandblekning eller? Ja men de är gamla tror jag nu. Jag vet inte hur man ska veta, jag är lite rädd att... Brukar du bleka dem ofta? 2-3 år sedan. Men jag fick något sånt kit av min tandläkare. Ja. Men nu bleker jag inte längre. Nej. Men de är här. Okej, vi går till smink. Ja. Okej, har du 3 necessärer? Alltså inte när jag reser. Nej. Men när jag är hemma. Ja, du har det. Så har de här 3. Och vart vill du börja? Vi tar det från liksom början till slut. Bas då. Precis. Då börjar man med? har jag antingen så använder jag Dewy Drops eller BB Sticks. Nästan alltid skulle jag säga. Den här använder jag mer på vintern för jag vet att många använder den på sommaren. Men jag kan tycka att jag blir lite för glowy av den på sommaren. Då går jag mer för den här. Använder den också under ögonen som concealer och den. Den är jättebra innan du lägger concealer tycker jag. Oj. För att den liksom gör det lite vad ska man säga, fuktigt för den torrare concealer. Alltså så förstår jag vad jag menar. Så att det inte krackelerar liksom. Ja, och den kan jag också gå in med under ögonen ibland. Vad har du för färger på dem då? Jag använder 50 och den använder jag mer som... Jag har ju ett tips och det är att du tar 50 eller 40. Lägger på näsan. Men jag lägger inte kontor. Utan jag liksom bara tar en... Ska vi se? En sån borste. Och sen så gör jag liksom så. Jag lägger inte på näsan så utan jag gör så. Och sen så gör jag lite så för att då ser du lite solbränd ut. Det älskar jag. Oj. Men vad då under foundation eller över? Nej, över då. Nu hoppar det fram. Ja. Men på de här så använder jag till regel 30W. Just det. Och så är det lite 20C under ögonen och sånt. Blandar. Om jag inte vill ha något smink alls, den här är helt kladdig men... Då är det den igen. Men det här är med färg. Aha. Den andra är ju utan Just färg. det. Så Jag kunde det är visa den tinted. som är lite trevlig. Ja, men då är det ett tinted face sunscreen. Ja, Oj, de här kommer jag köpa. samplet på Dewy Dropsen. Som du hade innan. Ja. Testar du fortfarande mycket Nej. nyheter? Nej. Men det är bara att de här och den här kan jag inte sluta använda just samplet på. För det känns som, jag vet det bara är någon sån... Så jag har kvar dem. Jag gillar dem. Grejer. Ja, Vad var det där samplet på då? samma. Samma. Bara en annan färg. Saknar du liksom att vara med och ta fram smink? Men jag kan fortfarande säga typ så det här gillar jag, det här borde ni göra eller det här är kul eller så. Men det var jävligt mycket produkter Bianca, som du såg hos Bianca. Det är så sjukt att testa så mycket saker. Det är sjukt. Sen skulle jag visa, ska vi ta fram så man inte glömmer något vet Nej, concealerväg, någon av dessa 3. Men om jag inte har något smink alls då kör jag den eller den under ögonen. Just det. Ja. Kajas. Kajas eller den. Kosas. Om du inte vill ha någon mascara när det är jätteanvänd. Det här är ett serum för fransarna men det är liksom mer om stadga. Så om du inte vill ha något smink men kanske böja fransarna så kan du lägga dem. Den här vårdar ju också. Den gör ju... Lash and brow conditioning. Så den brukar jag ha typ på sommaren. Men du har lash lift eller? Ja. Men den kan du lägga även om du inte har det. Alltså bara för att få lite stadga. Hett tips. Men rouge och så highlighter. Har du sånt? Ja det har jag. Den här var något nytt som Emily Jonsson tipsade mig om. Är det Westman? Westman Atelier. Tyvärr helt slut. Och tyvärr var det en limited edition. Nej. Jo. Någon highlighter? Helt otrolig var den. Nej. Alltså den, jag vet inte. Den var, för jag gillar inte när det glittrar eller när det. Jag gillar bara att det ska vara lite liksom inner. Men vet du vad som var så fint med den här också? Det är att den inte heller bara blir blöt. Ja, Vissa den blir inte, bara ja. kladd. Och vissa blir pärliga och vissa blir kladd. Så då gick jag och köpte den här för den skulle vara motsvarande. Men det vet jag fan. Nej, den där är lite blötare. Och den är lite blå. Den blir lite blå.
Ja, på mig. just det. Men jag brukar använda, alltså för att det låter som ett ilandsproblem, men jag har nästan glow efter min bas. Så att jag brukar inte lägga så sjukt mycket. Nej. Jag gillar att ligga lite på näsryggen och lite här. Under eye. Den här älskar jag. Det här är light to medium. Jag bytte, jag hade den mörka förut, den här är mycket bättre. Ja. Det använde jag innan också. Alltså jag tycker det är väldigt bra. Speciellt om du som jag har väldigt mörka. Exakt, ljusa upp. Ibland så kör jag på med den här från Kaja. Då använder jag den som är matt. Tusken heter färgen. Den tycker jag också är väldigt trevlig. Ja, svira runt. Ja. Men jag kontorar inte och så mycket jag håller på. I och med att jag också har ett så hårt ansikte så när jag får för mycket smink så ser jag väldigt hård ut. Jag måste ha väldigt lite smink. Du får mjuka upp det. Mjuka upp. Den här köpte jag. Det här är bronzer. Bronserdroppar typ. Ja. Som alla blandar Alla i någon liten kidsen. cocktail. Ja, jag köpte cocktailen också. Ja, det gjorde du. Men det blev inte så mycket av det. Den här bronzer, men den här Ja. är trevlig att ha. Och lite kallare. Från Kaja, jag använder ibland när jag vill ha lite extra glow. Så gillar jag gå in. Det här är lite som den jag precis visade från Westman. Precis. Att Men jag bara- tycker den där är finare än Westman. Ja men det tycker jag också, Den den är där blå. Men den där andra från Westman var helt otrolig. Men då kan jag gå in bara för att få liksom, det är kanske svårt att visa men det blir mer som att du har fått av din hud. Exakt. Än att du har lagt på något. Så den älskar jag. Och sen har jag också de två sticksen. Jag använder inte så mycket puder. Nej. Men de där blir ju lite mer skimrig. De blir mer skimrig. Och det är det jag gillar tror jag. Sätter man det här med puder sen då? Nej, Nej, men det finns. det finns. Hur gör du under ögonen då? Sätter du med puder? Nej, du är väldigt nära mina ögon nu. Jag sätter inte med puder, då kalkylerar det Okej. helt på en sekund. Ja. Men de två har jag. Ifall att. Ja, men jag använder T-zoner kör jag alltid. Alltid. Sen när det kommer till rouge. Ja, det här det är är de nya. nya. Så hur skrek jag? Nej, du och jag. De här två älskar jag. Och det jag gillar med rouger, det är att ta på en borste, lägga under ögat också. Över näsan. Så att du ser så solkysst. Ja, men och då får du ihop sminket. Då blir det inte concealer, rouge, contour. Utan då får du liksom, då tycker jag att det blir mer fejdad typ. Eller vad ska man säga? Alltså förstår du vad jag menar? Man får ihop det. Man får Allt ihop det. smälter samman. Inte så mycket, men lite. Den där är fin. Men den här jag använt jättemycket förr också. Den gillar jag att gå upp på lite ovanpå. Väldigt fin. Sen är det inte så mycket mer kul. Man bara, Vad är det där då? vad rent Läppar. det här i. Vad har du på läpparna igen? På läpparna har jag ju, jag ska hämta. Lovisa använder jag. Ibland. Ja, man bara, vad bra. Bianca. Det här måste vara Mest en av de säljande, bäst ja. sålda. Vi ser ju den här hos alla typ. Det är så bra va? Tänk att det är din färg. Vadå, du fick testa fram och bara, det här är den som jag vill ha. Ja men det var mer att så här, vi gjorde och jag älskade den färgen. Ja. Det var mer så. Tänk Alltså, att du tog en sån jackpot. jackpot. Ja, att det är din färg som alla vill ha. Men jag älskar den. Det är Lovisa. Det Den är väldigt- men det- Pillow Talk eller Lovisa, det är de. För den är väldigt liksom, jag gillar ju inte när det blir... Den är alltså, brunrosa, Den är typ. brunrosa. För jag gillar inte, många grejer blir så kallt. Ja. Man bara, vad bra. Bianca. Den här från NYX. Ja, vilken är det? Nude Truffle. Okej. Lite Om man mer vill brun. testa något nytt. Den där färgen är... För jag som är blond, jag kan liksom inte ha alla de här som folk har från MAC. Det blir för kallt. Ja, just Det blir för mycket, det blir för blått. Blir den också för blå Charlotte Tilburys Pillow Talk? Pillow Talk går inte. Nej. Men jag har en annan från dem som... Det här är liksom det som ligger i min väska. Hot Gossip. Aha. Kan funka. Men jag gillar inte formulan på Charlotte Tilbury. Nej. Men du, vad har du mer liksom med i väskan? För det är ju lite spännande. Då ska vi se här. Vad tar man liksom med sig? Jag har några grejer som inte har släppt som jag inte kan visa. Okej. Här har jag ett nagellim. Så när mina naglar spricker upp så om jag är ute och reser. Ja, då Min trycker du pojkväns dit. mamma som har tipsat. Det här älskar jag från Kaja. Adore you. Jag tycker den är så himla fin. Oj, Älskar den. den känns lite peachy men. Men jag gillar ju ljusrosa grejer på läpparna. Ja. Alltså jag gillar ju det här. Alltså mer nude. Så du har en mörk läpppenna. Ja, Och sen så går du in med en sån här som är lite... färg i mitten liksom. Ja, vad heter den där? No drama tror jag. Ja, Ja. Och den är mer matt eller? den är lite mattare. Men jag gillar det. Hur mycket fixar du läpparna varje dag? Ja, det fixas. Det fixas. Det fixas. Och sen har jag också en från Charlotte Tilbury som är väldigt fin. Här ligger också en massa BB-stick som jag har med mig under dagen. Liksom. Den är väldigt fin. Den heter Kim KV. Kim K. Så skabbig var den. Men jag tycker den och liksom den här är väldigt... Ni ser att det går åt samma Ja, exakt. håll. Liksom. BB-sticks, lite saker som man inte får Om du se. är typ en söndag och du bara ska gå ut och inte vet jag, inte göra något speciellt.
Det är min favoritgrej. Ja, det är det. Ja, jag gillar ju inte att behöva sminka med så Nej. mycket. Men då kör jag ju ofta, ibland är jag helt utan smink, den Paula Choice krämen. For glow. Tar ett BB-stick eller deodrops under ögonen. För det är det som är synd, jag måste alltid lägga något under ögonen. För att jag tycker att jag är så mörk. Men typ som Emily tycker att det är fint. Men jag får panik. Hon älskar ju. Hon älskar det. Hon vill ju vara mörk under ögonen. Så då brukar jag lägga antingen så eller så kör jag den. Ja, just det. Men har du alltid något på läpparna eller? Ja, alltid. Oj, den är jättelätt. Den är men fortfarande liksom Ge bara lite lätt. blir väldigt hudvårdsaktig. Oj, vad fina var. Amazon köpte jag min på. Ja. Bryn, om inte de är färgade då. Just det har du ingenting här. Nej men då bara du upp kör dem, jag, men jag brukar borsta upp dem eller så kör jag lite dark brown. Den, bara. Fyller i. Men oftast är de färgade. Ja. Ingen gel. Nej. Och så, men that's it typ. Jag gillar liksom, och så, men får du till under ögonen och läpparna så tycker jag liksom att du är. Ja. Och sen kanske böjer fransen och lägger den. Men det, ja. Alltså, Då tycker jag man är som snyggast. ja. Det är min kille säger alltid att man bara, varför sminkar du dig så jävla mycket för? Du är ju som snyggast när du inte har mascara och liksom. Ja, men och nu när du har så fin hy behöver du inte heller hålla på. Men det är väldigt kul att sminka sig. Ja. En tanke som jag hade. Vart har du dina kläder? Men jag brukar säga att min lägenhet är en garderob. Är en hel garderob? Ja. Alltså om du tänker efter så är liksom allt en garderob. Men Det du har där är inte en kläder i köket? Nej. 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 Eller Nej, lakan och Ja, det har du där dukar. uppe. Ja. Men där har du kläder? Där har jag kläder. Alltså, jag byggde ju alla, men nu är det här jättesmutsigt här. Vi kanske ska filma det här. Alltså nu är det lite kaos där uppe med min killes mjukiskläder. Men så här. Men du har mer än det där eller? Ja. Hela min källare är full också. Så jag har ju sommar och vintergarderob. Här har jag ju byggt. Det här var inte heller garderober. Nej. Oj, Så det här är är mycket garderober men där. det här är inte så. Men det här är skor och jackor. Ja. Ja. Här är ju inte, ni ser nästan pressas ut där uppe. Ja, just det. Så. Här har du tryckt in. Och där är det här är det ju absolut inte clean girl just nu, eller? Tänker jag. Men det är Men okej. ändå. Jo, det tycker jag. Det är okej. Men hur liksom, för du har ju så jäkla mycket ändå. För Men nu att har vi det är ditt jobb rensat. också. Alltså jag kan säga nu är det ändå luftigt här. Ja. Jag rensade 10 påsar för några veckor sedan. Har du liksom tankar, sätter du upp typ så här bilder på telefonen? Alltså vart hittar du den här inspirationen för hur du ska klä dig? Alltså mycket när jag reser och ser folk. Ja. Alltså blir på så, det flygplats. där ska jag ha. Det där var fint. Jag ska ha en kjol så och sen så och sen kanske jag kom på något annat. Men och sen Instagram, Pinterest. Men jag sitter ju inte och aktivt letar outfits. Nej. Utan det är mer så oj fint print. Eller se Men då någon. liksom när du ska göra någonting, tar du fram dem då? Eller bara vet du vad du ska ha på dig? Alltså till regel så går jag ju klädd så här. Ja. Typ. Sen om jag ska fota eller gå på något eller göra någonting då tänker jag kanske mer till. Ja. Och när du reser? Och reser, ja men då är det ju helt bestämt. Ja. Då har du satt Då är det outfits satt. redan. Alltså inte helt men ish. Det lämnas ju inte åt slump. Det lämnas inte åt slump. Nej. Det här är vårt sista segment. Du väljer 3 favoriter. Du sa 5. Ja, du fick ta 5 för att du har så mycket. Jag valde 3 saker jag ska köpa. Men du tog också det jag vill bara säga, det där var de. Jag sa till Emelie, bara, men vad gör vi nu? För nu har du tagit mina 3 som jag ville ha. Så jag säger att det där hade jag också tagit. Ja, absolut. Ja, Men du får ta. Det där är verkligen skötska. Men det jag inte klarar mig utan då, Nej. så, eller alternativt det här hade jag köpt. Ja. Om jag kollade på programmet. Måste. Det måste man bara ha. Ja. Och jag tycker de här är väldigt, alltså det är bra, prisvärt. Jättebra. Ja, och jag fattar att man inte behöver lägga det kanske varje dag som vi gör. Men det är väldigt trevligt. Jag tycker att det är lite lystigt att ligga med dem och ta en kopp kaffe. Japp. Den Timefiller. Den är otrolig. Ja. Har du använt den? Jajamän. Ja. Men jag Du gillar har varit inte för den? dålig tror jag. Ja, okej. Men du vet man har annat. Så Ja. jag kommer åt det. Testa Alltså, den. Alltså jag tycker att det är verkligen så här, nu har det något hänt Ja, under natten. Något hänt. Något Fillers där. har liksom tryckts in i ansiktet. BB-stickser, för det är sån multi för mig. Det är min bästa. Ja, och jag kan använda den till allt. Liksom, så den klarar jag mig inte utan. Nej. Under ögonen, color correcting. Ja, exakt. Tycker det, för det är också, då kan du gå utan smink under ögonen. Det är väldigt bra. Och sen är det den, Propolismasker. älskar den. Jag tror du kan köpa den på Glow ID. Ja. Den är jättebra. Men då tog jag 2, nej jag tog inte 2 masker, jag tog en. Tog igen. Okej, jag ska köpa, eller den här Har har jag. du väl? Ja, den här har jag men jag ska plocka fram den. För att det kändes som den gav så mycket glow. Det är min andra flaska, den är det precis är- ny. ja. Men den är, Maxar fukt. Ja. Lugnar huden. Bröstkrämen. nej men den Nej, måste men, ni. Nu är det. Ja. Nu är det dags. Och den här. Gud vad fräsch den är. Jag tog den finaste raden.
Den kommer jag absolut också köpa. Så jobbigt att den inte finns. Jag tror jag vill ha både Tinted Och den andra. Ja, jag ska Den kolla också på Amazon. sommaren så kör du bara den som när du ligger och solar också, för det blir inte kladdigt, det blir liksom bara... Vad trevligt. Men jag ska kolla om jag hittar det på Amazon. Annars är det drygt tycker jag. Nej men det finns på Amazon. Ja det gör det. Ja, då går det ändå att hitta. Du, tack snälla för att vi fick komma hem till dig. Och att du har bjussat så mycket. Det har varit så trevligt. Och tack snälla ni som har tittat, så ses vi snart igen. Puss! Jag och Bianca är besvikna på det. Va? Ja. Varför? Vi är inte bjudna på dina event. Men va? Jag har bjudit Bianca. Inte med. Hon har aldrig kommit. Hon sa att hon inte blivit bjuden. Va? Ja. Skämtar du? Nej. Jag har också aldrig trott att ni skulle komma. Varför tror du det? Nej men ni skulle aldrig komma. Va? Nej. Vet du hur ledsna vi är? Är det så? Ja. Men, Så trevliga event har du haft. men Bianca har ju försökt bjuda. Jag trodde aldrig du skulle komma. Varför då? Alla säger så. Nej men det är ingen. Du kommer inte komma. Så det sa ju Bianca om badrumsskåpet också. Hon bara, Lovisa kommer aldrig vara med. Nej. Ringde och frågade henne. Ja. Så gud så tråkigt. Jaha men gud. Ja. Jag kommer bjuda. Ja. Men va? Jag blir ledsen. För att allt jag vill är att ni ska komma för Men- ni är skoj. Ja men det är väl jättekul att vi vill komma. Ja. Då ska du bli glad. Oj, alltså Ja. nu ska jag anordna event. Ja. Det känner jag direkt. Okej. I din trevliga lägenhet. Ja. Hemma hos mig. Gud så trevligt. Jag ska bjuda hem er. Ni kommer inte komma. Jo, alltså vi kommer komma. Vi älskar att gå på trevliga events. Och speciellt om det är någon man tycker om. Okej. Ja. Jag kommer styra någonting. Ja. Om.